ta en test på... Här ska vi ta oss en titt på den nya Star Wars Battlefront beta. Och se hur det fungerar. Det blir en bra och rolig upplevelse. Håll till godo. Escape pod. Imperials entering the zone. Min första kill och min första död. Scanners are picking up the location of another pod. Där dog jag igen, men då det jag är. Another pod has landed. Secure it. Då är det slut ut på att försvara podda här.
Testing. We let that escape pod fall into Imperial hands. Deploy them. Another pod is down. Dela gärna filmen, ge filmen en tumme upp och prenumerera, så ses vi nästa gång. Tack för mig.